Ja, men god morgon internet, och jag måste börja med att be om ursäkt för att jag är sen. Det är lunch redan nu. Flygstrejken ställer till det lite grann. Jag är på väg och ska flyga till San Francisco på söndag med SAS. Jag tror ni kan gissa att det är lite stök och böck som ställer till det. Och dessutom så måste jag hinna jobba. För så här är det, jag är iväg på äh, det här fantastiska, äh, vad heter det nu, Rosseda Säteri tror jag det heter, äh, som Volvo äger. Äh, och jobbar med Volvo Legal, Volvo Groups Legal gäng. Äh, digital transformation och sådana där saker. Och och då är det ju jätteintressant naturligtvis att reflektera över det här med legal tech och var tekniken är på väg någonstans med juridiken. Och ett case, jag kommer faktiskt inte ihåg om jag har pratat om det tidigare här, men Joshua Browder han var 12 år när han började programmera. Eh, han var 18 år när han tog körkort och han bor alltså i London, eller bodde i London vid det här tillfället. Och som ung 18-åring med bil i London så fick han 30 parkeringsböter första veckan och då, då tyckte han att det skavde lite grann. Och vad gör då en 18-åring som har programmerat i sex år när han stöter på 30 parkeringsböter? Jo, han bestämmer sig naturligtvis för att lösa det här problemet. Han skriver en, en överklagande bott helt enkelt. En slags legal bot eh, som överklagar de här parkeringsböterna. Och inte bara hans, utan 175 000 andra användares parkeringsböter. Det här får ju naturligtvis massor med konsekvenser för det administrativa systemet i London, man tappar intäkter och så vidare. Men allt det där tycker jag är mindre intressant än det faktum att den här 18-åringen gjorde den här första versionen av den här botten på tre timmar. Från klockan midnatt till klockan tre på natten så satt han och hackade och sen drog han igång sin båt och löste sitt eget problem. Nu har ju det här konceptet, det har ju expanderat och han, han vill ju göra 25 000 jurister arbetslösa och han, vill, han betraktas lite grann som en slags Robin Hood, för han försöker hjälpa de som är, är mindre bemedlade och har råd med juridiska tjänster genom att automatisera alltihopa. Det betyder att det nu i USA finns en app som han har sett, ja den finns i UK också, den heter Sue Anyone. Där man i princip kan ta, jag tror det är hundra olika juridiska klassiska tvister som man bara kan köra igenom i den här appen och, och stämma folk. Jag är lite orolig att han ska komma upp med en, en tjänst som heter Sue Everyone också, där, där man verkligen tar det amerikanska rättssystemets alla problem till sin, till sin yttersta spets. Men han stannar ju inte där va, utan han han försöker hitta sätt att automatisera det här, så att so anyone kan till exempel scanna din mailbox. Eh, och så fort den hittar en, en, en räkning som ser oanständig ut, eller någon form av legal claim som, som reser lite röda flaggor, så kan den i princip överklaga det här med bara en knapptryckning. Och han börjar gå vidare nu mot att, att arbeta preventivt istället, så att den ska titta på avtal och eh, brandregler och sådana här saker. Se till att du helt enkelt landar med rätt än fel. Och det här tycker jag är jättespännande. och Hela det här juridiska området är utmanat idag. Då kan vi titta på Amazon som faktiskt är nyhetskroken här. Sedan en tid tillbaka så har de haft ett AI-system för att försöka identifiera kopior i systemet. Alltså någon skapar en produkt och börjar sälja den på Amazon med stor framgång och som ett brev på posten så kommer alla kopiorna naturligtvis farande. Och Då har man jobbat med någonting som man kallar för Project Zero, som är en AI-lösning egentligen som, som scannar 5 miljarder produktuppdateringar varje dag och försöker hitta de här som då inte har där att göra och plocka ner kopiorna. Men man kommer bara så långt med AI har det visat sig. Och nu har man då bestämt sig för att införa ett, ett nytt juridiskt system som jag tycker är briljant i all sin enkelhet. Det är alltså en mänsklig jurist i slutändan här. Men det som händer är att den som upptäcker att någon försöker kopiera min produkt i en Amazon-listing, eh, betalar 4 000 dollar, eller deponerar 4 000 dollar ska vi säga, för att, att skicka in ett klagomål på det här. Det klagomålet det går då vidare till den som man klagar på. Och den man klagar på kan då välja att att säga, ja, jag plockar bort det här och så försvinner det direkt. Eller så säger man, nej jag har rätt att ha den här listingen här. Och då får den personen också deponera 4000 dollar. Så nu ligger det 8000 dollar i potten. När det här är klart så är det ju uppenbart att här uppstår en tvist. Här är två stycken som har deponerat 4000 dollar för de tycker att de har rätt. Och då landar det hos en vanlig fysisk mänsklig advokat. Och den här juristen tittar på fallet och fäller ett avgörande, du vinner, du förlorar. Den som vinner får tillbaka sina 4000 deponerade dollar och den som förlorar får böta de här 4000 dollarna som då går rakt ner i juristens ficka. som säger själv att man kommer inte att klippa emellan i det här systemet. Det kallas för Utility Patent Neutral Evaluation Process. Och tanken är naturligtvis att, att använda det här lilla monetära incitamentet för att eh, förhindra missbruk av, av eh, intellektuell property. Jag tycker det är briljant i all sin enkelhet. Googla gärna på det, Utility Patent Neutral Evaluation Process. Det känns som att man är någonting på spåren här. Och lite kul att Amazon ändå väljer att, att plocka fram en icke-teknisk lösning också. Det här var en sak idag med mig och Jardenberg. Nu är det helg och om allting går väl så ses vi på måndag ifrån San Francisco.